Anledningen att jag sitter här det är att jag bestämde mig för när jag var pensionär att jag skulle gå en datakurs att lära mig skriva. Och jag fick en dator i födelsedagspresent när jag fyllde 60 av min son och min fru. Och sedan gick jag och grubbla på det och gjort många år att jag skulle behöva dokumentera mina föräldrar, jag skulle dokumentera mina föräldrar, deras liv och levande när de var unga och var de kommer ifrån och sånt. Men det missar man, och det missar de allra flesta. Släktforskningen som alla nu håller på med, om det är på bibliotek eller om det är framför dator hemma, så tycker jag ändå att man bara hittar årtal, man hittar en person, var han bodde, hur gammal han blev. Sen vet man inte mycket mer, och det säger inte mig mycket, så att vad min farfar, farfar, farfar från 1700-talet var, det är jag inte mycket intresserad av. Men däremot ångrar jag att jag inte tog, jag ville ta upp uppgifter om min mormor och mina föräldrar, men ändå inte gjorde det. Och det tänkte jag att nu ska jag dokumentera mitt liv, så att det kan komma till, ja, min son har fått det redan, men om han får barn så går det vidare, och då vet de vem jag var i alla fall. Det är mitt tanke med att dokumentera hur liv har varit. Och i och med att jag gick en datautbildning så lärde jag mig det här med att skriva och så. Så att, sen satt jag förra året, 2011, i ett par månaders tid och skrev ner min livshistoria som började ungefär vid 3 år och gick fram till 65. Så här kan ett minne låta från det jag har tecknat ner. Och det är att när jag började skolan med 6-7 år, det var stort och ett litet otäckt. Jag minns första dagen jag kom till skolan och gick in i klassrummet och lärarinnan som hette Karin Lindgren sa: "Nu är jag hälsa de två nya eleverna välkomna, Hans Åke och Sven Åke till första klass. Och så ska vi sjunga en psalm, tryggare kan ingen vara." Första dagen, första morgonen, jag sa, den kan inte jag, och tårarna började rinna, men fröken sa: "Du behöver inte kunna." Det är mitt första minne från Älvbo skola. I tredje klass 1956 införde man allmän skolbespisning i Sverige. Det var toppen att slippa ha smörgås och mjölk. Nu räckte det med läxeböckerna i ryggsäcken. En sak minns jag från fyran. En brygga bil körde av vägen alldeles utanför skolan i en kurva, och massor med dricka är kvar på flaket. Trots att många gick i kras. Lärarinnan Ruth sa åt oss att vi fick inte gå till bilen, och det lovade vi, men vi kunde inte hålla oss. Vi smet dit i alla fall, och tror ni inte att jag skulle halka och skära mig på en glasskärva i knät. Och det var bara att gå tillbaka till skolan och gå in till fröken och bekänna sina synder med tårar i ögonen. Varje år skolavslutet fick vi åka buss till Tärnsjö kyrka på avslutningen. Sen var det sommarlov. Vilken känsla man har. Bara kul, leka med kompisar, och under hela skoltiden hade jag en mor som fanns hemma och tog emot mig med smörgås och mjölk och rena kläder. Man kände trygghet. Men så var man också en lydig pojke. Jag tar en episod till innan jag slutar det här. Och det var väl när jag var 5-6 år, så hade vi släkt från Stockholm som alltid kom ut på skollov på vintern och åkte skida. De hade inte sett landet, heter landet, man skulle gå och titta på kor och allting, det var fantastiskt. Och sen åkte vi istället, på sommaren åkte vi till Stockholm där de hälsade på. Va? Och det här var en lördag. Det var vinter och vi åkte spark ut för en backe hemma, en tvärbacke ut på landsvägen. Och vi turas om att stå på sparken och sitta på sparken. Och den här gången var det min kusin då, som heter Börje från Sundberg, som stod bakpå och jag satt på sparken. Klockan var cirka 10:30. Jag och min kanon åkte spark uppe från tomten och ner förbi vedboden som skymde landsvägen. Denna gång är min tur att sitta på sparken. Just när vi kom ut på vägen kom den och tillväxtbilar från Östervåla. Det var vänstrafik, så han körde rakt på oss. Snurrunt blev bilen, rakt ut på Gärda Voltare. Hans namn var Anton Rudäng. Vid smällen säger de att jag flög cirka 30 meter. Vad som hände med Börje vet jag inte exakt, men min mor sa att han bröt nacken och dog omedelbart. Jag var medvetslös och föddes i taxi, märk väl, 1902. En taxi, medvetslös, 5 dåliga mil till Sollas rätt. Vad jag vet var jag borta i nästan 3 dygn. Pappa och mamma vakade. Det var inte säkert att jag skulle överleva. Det var på den tiden man bara väntade och se att jag skulle vakna. Jag tror att jag minns det tillfället. Pappa satt och halså och jag tittade upp. När jag vaknade och pappa satt och halså och jag tittade upp och såg ett vattenglas på bordet. Jag var torr i halsen och på läpparna. Jag klev upp och var nästan framme då pappa vaknade och lade mig i sängen igen. Han tog en bomullsudd med en pincett
och fuktade mina läppar. Jag minns att jag bet i bomullen för att få så mycket vatten som möjligt. Jag var jättetörstig. Sen hamnade jag på en allmän barnsal. Jag tror att vi var cirka 10-12 på salen. Vi hade en riktig elak satmara som hette syster Sara. Hon bestämde med järnhand och skrek och hotade om man inte gjorde som hon sa. Jag kan känna doften av potatismos, köttbullar fortfarande. Jag tror maten var bra. Dagen då jag skulle åka hem efter 14 dagar var jag jätteglad. Samma taxichaufför som körde in skulle hämta mig. Då kom satmara med rullstol och sa att jag skulle åka ut den till bilen. Men det ville jag inte, för jag skämdes inför mina sängkamrater. Då skrek hon: då får du ligga kvar. Jag började grina, men taxikillen som heter Josef Johansson sa: jag bär ut honom, grabben, till bilen. Och när jag tänker på det här när jag skriver får jag nästan tårar i ögonen. Därför ska du förstå, Thomas, hur viktig den vita hunden är som jag har på kontoret. Jag la den på kinden när jag skulle sova eller jag var ledsen. Var rädd om den. Jag känner igen lukten när jag andas och tror att den hunden kan vara cirka 60 år, så jag minns. Det var mitt andra liv, som andra kattliv som rök.